Red zone, red zone. Get on the bike. Oh, just get... Nice shot. Oh, good. Oh my god! Let's run away. Det var ett dash då, ändå. Ah, ja. Nästa del vänster då. Ska vi upp här? Ja. Det är så vi gynnar cirkeln. Så det är grejt att bara kunna köra mot den. Vi checkar så ljuset där och så finner vi cirkeln. Ja? Nej då, sikter. Barkare på blån. Hvorfor kommer det bombe her da? Ja, det var et godt spørsmål. We're kinda out of the red. Vi kan sjekke det her hvis vi vil da. Åh, gode gud! Åh, gode gud! Friendly fire. Oh my god. I'm sorry, Trond. Du kan lyse med det i hvert fall. Det är grymt att spillet borde ha slow motion replay. Åh, herregud. Sorry. Vi kan checka det här hvis vi vill då. Åh, god!